Så här ser Netscapes hemsida ut. Och det är de som gör det programmet som jag kör just nu. Jag ska gå på inställningar och gömma bilderna på knapparna så vi ser lite mer. Det finns en hel del andra inställningar man kan göra, men det återkommer vi till. Nu kan jag dock trycka på knappen NetSearch så ska vi se hur man går tillväga när man söker på nätet. Går in på den första här, ska se vad som händer, och trycker på search. Då får jag upp en lista med det som den här sökmotorn har om Volvo. Längst upp har vi What's New. Då klickar jag på den här blåa understrykna ordet och då får jag upp den sidan. Om ni ser längst upp så ser ni att det står www.volvocars.com. Det betyder att den troligtvis ligger i USA. Här ser vi nyheter om Volvo. Lite annat. Sen har vi en knapp som heter Back. Och den kan jag trycka på så kommer jag tillbaks på de ställen jag har varit. Jag gör en ny sökning på Teacher. Så ska vi se vad det finns för någonting på det området. Och som ni märker så går det ganska fort att söka på de här baserna. TeacherNet homepage. Och den ligger i England. Här ser man då att lärarna vill samla ihop sig för att lära sig av varandra hur man kan använda den nya tekniken i undervisning och hur man kan fördjupa sina egna kunskaper med hjälp av det här. Sen kan man också skriva i adresser själv. Jag vet till exempel att Sveriges Radios webbserver ligger på sr.se. Och då trycker jag på returtangenten. Och då kom vi in på Sveriges Radios sida. Jag tänkte titta på trackslistan. Då går jag in på P3 och P3s program. Och då kommer den sidan upp där de har lagt upp då några av P3s program. Musikjournalen Tema Dan som har en egen hemsida. Och där har vi Tracks. Då ska vi se. Klicka på den. Där kommer Kai Kindvall upp. Jag klickar på trackslistan för att det var ju inte Kai Kindvall som var intressant här. Och så tar vi den senaste trackslistan som var när jag spelade in det här. Och där har vi den. Och där kan jag vara ett ställe att lägga till ett bokmärke kanske. Det gör man här. Add bookmark. Då kan vi se om det finns där. Där har vi den. Det var en första provtur på nätet.